şivېdçە yürek sözünü tilip birişqə təklif qılıman. Qani Uyghur Ma'rif uyuşmasının məsul vəkili Nىجات Turğun sözgə mərhəmət. Hej allihopa. Välkomna till demonstrationen mot Kinas fortsatta folkmord på uigurer och andra folkgrupper i Östturkestan. Jag är djupt tacksamma för era deltagande, för att visa ert stöd och beslutsamhet att stå emot Kinas pågående folkmord i Östturkestan. Idag vi återigen samlas med gemensamma mod och fortsätter beslutsamhet att kräva från svenska regering, riksdagen att agera mot det som händer i Östturkestan. Sedan Kinas ockupationen i Östturkestan har olika repressalier skett. Alla ovärdiga värdigheter såsom frihet, språk, kultur, religion har utsatts för Kinas ständiga förtryck, vilket leder till miljontals människor i Östturkestan arresterats godtyckligt, påtvingande försvinnande, tortyr, våldsamheter har ägt rum. Barn och kvinnor har varit största offer av Kinas koloniala politik. Deras rätt att föda, att bli född, att inskränka i omfattande skala. Deras kropp blev bara ett game av Kinas födelsekontroll och apparater. Kinas våldsamheter och kränkningar har nått toppen sedan början av 2017. Ett nytt Never Again har genomförts av Kina mot uigurer och andra folkgrupper i Östturkestan. Enligt kinesiska media och statliga media upp till 8 miljoner har redan sänts in i koncentrationsläger. Upp till 1 miljon personer har tvingats jobba som slavarbetare. Cirka 1 miljon barn, cirka 1 miljon har kinesiska tjänstemän kommit till uigurernas hem, tvingat dem att dela mat och säng med dem. Ett statligt stödjande våld mot uigurer. Över 1 miljon uiguriska barn har placerats i föräldralösa hemmet, där de systematiskt genomgår hjärnfärd, indoktrinering och processen leder dem att de generationen avskiljs från sin identitet, språk och rötter. Den nya avslöjande dokumentet och bevis, den Xinjiang Police File, den bevisar att ett tragiska fakta som Kina inte kan undangömma sina brott, såsom pågående folkmord på uigurer och andra folkgrupper i Östturkestan. De data av flera hundratusen fångar och statliga dokumentet är bara topp av de dolda isbergen. Trots att FN-representanter Michelle Butler gick med på Kinas Potemkin Village-scenen, försökte normalisera situationen för Kinas del. Men det är många rapporter, mängder av bevis, vittnesmål och inte minst personer som står här visar. Personer som står här har inte fått höra sina släktingar minst 4-5 år talar ett enda fakta där Kina genomdriver är onekligen ett folkmord. Kinas brott i Östturkestan har erkänts såsom folkmord bara av de 8 demokratiska länderna. Det tyvärr räcker inte för att pressa Kina för att stoppa sin folkmord. Vad Kina gör i Östturkestan är ett slags folkmord mot uigurer och andra folkgrupper för att fullfölja utrotning av Östturkestans befolkning. Medan uigurer och andra folkgrupper önskar fred och frihet som inte kommer att återupprättas i regionen om inte en återuppbyggande självständig stat som Östturkestan. Därför bör den internationella samfundet, NGOs, den varje regering ta hänsyn till den bästa lösningen för att få ett slut på folkmordet i Östturkestan. Den börjar med att bilda ett anständigt politisk regim, börjar med att ge grön ljus för att återuppbygga ett självständigt Östturkestan. Men när det gäller Kina, den växande Kina använder sin ekonomiska makten mot de länder och interfererar deras politik, inte minst i Sverige också. Allt jag har sagt här visar ett enda tecken. Västens projekt mot att demokratisera Kina har varit en total fiasko. Världen bör vakna av sina illusioner av Kina. Ser Kina som mer realistiskt
vad den växande Kina kan bringa om de inte har bidragit till utveckling och fred. Så att det stoppar Kina hotet börjar här genom att stödja oss östturkestanare. Det är vi som påminner världen, avslöjar de riktiga intentionerna och ambitionerna av Kina. Så det är mer än hög tid nu att reagera mot Kinas folkmordet i Östturkestan. Det är inte bara med tomma ord utan konkreta åtgärder innan det blir för sent.